Sändningarna från EM i rallycross sponsras av Sax Performance. Vi hälsar välkomna till säsongens 8:e EM-deltävling i rallycross ifrån Falkensvaard i Holland. Bara 3 tävlingar återstår och det är så jämnt i sammandraget i division 1. Det skiljer bara 4 poäng mellan de 5 främsta. Falkensvaard ligger strax söder om Eindhoven. Den förra tävlingen avgjordes i Belgien och där använder man sig av alternativspår. Det gör man inte här. Ska jag höra förarna tycker om det? De alternativsporene som vi bruker synes jeg egentlig veldig bra på de banene som har det. Der fungerer sånn som det skal gjøre, at det en tidsforskjell på 2-3 sekunder på en runde. Det gir en mulighet nummer 2. Hvis man ute i dårlig start eller man et eller annet skjer, så har man en mulighet til å kjøre inn til fremdeles en god tid. Så etter hvert så synes jeg vel egentlig alle arrangørene bør kunne preparere jokerlaps eller alternativspor på alle banene. Aldri likt alternativspor, men det jo som sagt likt for alle, og jeg synes det bedre uten alternativspor, men det klart for publikum så lager det litt mer show og litt sånn, så det som blir i fremtiden, det kan vi bare se, men jeg håper på uten alternativspor. Jag tycker om jokerlappen eller alternativspår som vi säger på svenska. Det är det bästa som har hänt i rallycrossen sedan jag började 1969 åkte jag första tävlingen. För tar den inte starten, då är den körd. Om det är bra förare med, det är väl någon ni kan köra om. Men det är så svårt för banor är för små och trånga. Men med jokerlappen, då kan ni lugna sig lite i första svängen. Drar in på jokerlappen och kan vara det före. Så det är absolut det bästa som har hänt i rallycrossens historia. Dags att dra igång den första kvalomgången. Här röstar Minichanov. I den gröna Citroängen. Med finns här också bland annat Marcin Wisek som får en bra start. Och det är han som tar ledningen för Minichanov. Banan här mäter ju 1003 meter. 60% asfalt och 40% grus. Det är en flack bana. Inga hopp, inga krön. Och det är jättesvårt att köra om med tanke på att det inte finns något alternativspår. Minichanov snurrar. Och då kan Wisik vinna det kvalhitet. Här stäcker Valfridsson i sin Renault. Här ställs han mot Christopher Evans, Coen Powells, Ron Snock och Per Eklund. Och Stäcka får en riktigt bra start ifrån ytterspår. Men domarna gjorde bedömningen att det var en tjuvstart och han fick 3 sekunders tidstillägg. Bakom honom Christopher Evans. Och trea i det här läget, veteranen Per Eklund. Genom chikanen, där får man vara vaksam så man inte går för hårt över kurvsen. Då är det lätt att man kan få en punktering. Får inte annan för långt ut i startsvängen heller. Som här, Valfridsson. Då kör man fast direkt. Och Evans vann hitet för Eklund och Valfridsson trea. Tredje kvalhitet vi ska titta på i den första omgången med Kenneth Hansen, Guttor och Lindefjäll. Mårten Bermingrud och Jos Kuipers. Kanten mellan de båda norrmännen, Lindefjäll och Bermingrud. Kenneth Hansen tar kommandot och Bermingrud har andra platsen före Lindefjäll. Men så kan Lindefjäll komma på insidan när Mårten Bermingrud hamnar lite långt ut. Slog ner i sandfållan. Lindefjäll som nu äger den här bilen. Har ett team som servar den, sköter den. Och han kan ju åka riktigt fort när det stämmer för norrmannen. Men här hänger han inte med i Kenneth Hansens tempo. Hansen som har gjort en del justeringar på motorn inför den här tävlingen. Också justerat hjulinställningen. Och här går det riktigt fort. Han var näst snabbast på tidskvalet. Det var Mikael Jernberg allra snabbast. Men här kan inte de båda norrmännen följa Hansens tempo. Jos Kuipers 4 i det här läget. Och Hansen vinner hit ett komfortabelt. Lindefjäll 2, Bermingrud 3 och Kuipers 4.
sista kvalet i den första omgången. Med Sverre Isaksen, Lasse Larsson, Mikael Jernberg och Ludvig Hundspett. Och Sverre Isaksen får en kanonstart. Tar ledningen före Jernberg. Hundspett trea. Och Larsson fyra, den regerande ropmästaren. Jernberg jagar på Isaksen. Men som sagt, väldigt svårt att köra om. Gäller bara att ligga bakom, stressa. Försöka hoppas på att den som är framför gör ett misstag. Och att man kan smita förbi. Och ytterst svårt läge för Larsson här. Genom chikanen, Hundspett slår i rejält. Larsson som har sålt sin bil till Coen Powells. Larsson ska ju lägga av efter den här säsongen. Och Powells har köpt ena bilen. Ska köra andra bilen under de två sista EMD-tävlingarna. Och Isaksen, han vinner knappt före Jernberg med Hundspett på en tredje plats. Resultatet från den första omgången, Kenneth Hansen, han var 1,7 sekunder för Isaksen. Jernberg 3 här, Andreas Eriksson 4. Tar oss in i den andra kvalomgången. Och här Tony Bell som får en rejäl åktur, britten. Och hit ett rödflaggades omstart. Per Eklund, Ole Christian Nöttveit, Coen Powells och Dermot Carnegie. Här är Coen Powells som alltså köpt Larssons Skoda. Carnegie inte alls med i starten. Istället är det Nöttveit som tar hand om tätpositionen för Eklund och Powells på en tredje plats. Och Paul snabbt uppe på andra plats, skuggar Nöttveit. Han trycker sig in. Och förbi norrmannen, tuff kör utav Pauls. Det går att köra om som sagt. Men det kan kosta tid. Pauls vann det där hitet. Mårten Berming nu, Lasse Larsson. Oliver Ann, Jos Kuipers och Christopher Evans. Lasse Larsson peppar sig. Jos Kuipers problem med starten. Någonting går sönder, kanske en drivaxel. Och Larsson knuffar till Bermingrud. Ja, Larsson fick först en knuffet av Oliver Ann. Och sen en kedjereaktion. Larsson på Bermingrud som räddade ut det där. Det var starkt gjort. Och det är Evans, den brittiske mästaren från i fjol som leder. Satsar lite mer på EM den här säsongen. Och kört riktigt bra på de brittiska banorna. Börjar så smått också hitta runt på banorna i Europa. Men här ligger Larsson väldigt nära, vill förbi. När det gäller att göra rätt avvägning i sånt här läge. Man vill ju inte ta för stora risker så att man inte kommer mål och inte får någon tid. Samtidigt så åker Larsson snabbare än Evans här. Och vill förstås förbi. Samtidigt som Bermingrud och Ann trycker på det bakom. Och det här är inte bra för de bakomvarande som är lite snabbare än Evans. Och det blir inte så bra tid i det här heatet. Evans vinner före Larsson, Bermingrud och Oliver Ann. Sverre Isaksen mot Andreas Eriksson och Ludvig Hundspett. Svensken mellan två norrmän. Och Isaksen, han fortsätter att starta bra. Ta ledningen för Eriksson, Hundspett trea. Andreas Eriksson som är trea i sammandraget inför den här tävlingen. Bara 3 poäng bakom ledande Mikael Jernberg. Var inte alls nöjd med inställningen under tidskvalet. Han hade först 14:e tid. Nej, 18:e tid ska jag säga. Men bra tid i den första omgången. Där var 4. Här kommer Hundspett på insidan när Eriksson har problem med bilen. Och båda kör av.
Och Sverre Isaksen kan styra mot seger här hitet. Ensam kvar på banan. Ja, det har varit lite tajt, men jag ska inte skylla på Ludvig. Det första, det andra hitet hade jag styrservoproblem. Då gick inte bilen att köra och han tyckte han hade en lucka. Jag orkar inte hålla emot och då studsade vi muren och rätt ut i sanden. Sista hitet här så då ledde jag och tänkte att det är bara att åka mål här så är jag klar för A-finalen. Men då fick jag punktering och Ludvig, och jag kunde inte bromsa på gruset. Det gled för långt ut och då kom Ludvig och körde om igen. Så att, ja, det är tufft men sånt är livet. Sista hitet i kvalomgång nummer 2, Mikael Jernberg, Kenneth Hansen och Guttorm Lindefjäll. Och Hansen har inga problem att ta hand om ledningen. Jernberg 2, Lindefjäll 3. Jernberg som alltså leder sammanlagt. Han har 90 poäng, 3 vinster så här långt. 2 poäng före Lasse Larsson. Jernberg får se upp. Lindefjäll ligger på. Och Andreas Eriksson och Kenneth Hansen har ju båda 87 i sammandraget. Och Sverre Isaksen 5 på 86. Han är så jämnt. Och allting stämmer just nu för Kenneth Hansen. Han har riktigt bra fart i bilen. Här får han åka på även i sitt andra hit. Och han är snabbast återigen. Och klart med pole position i A-finalen. Jämbel 2, Lindefjäll 3. En del bataljer här i den andra kvalomgången. Och en riktig resa för britten Tony Bell. Återigen relativt stora tidsdifferenser. Hansen närmare 1,7 sekunder före Jernberg. Isaksen 3, Lindefjäll Evans och Stekka Valfridsson på sjätte plats. Sista kvalomgången och här händer det saker. Pat Doran vrider in bilen mot Valfridsson. Och Doran rullar, hamnar på taket. Och Nöttveit också fast där. Jag hade en grej start och inte den bästa idag, men kom ut så kom Pat Doran på insidan och låg sig in, tvärra föran mig. Så försvann han ut till höger, då prövde jag att gå på vänster sida, men då träffade han Valfridsson. Och gick över vägen igen och jag träffade han i stor fart så han rullade och jag ödlade fram diffen min då. Nötte ett problem med diffen men kom till omstarten. Så även Per Eklund och Cohen Powells, däremot inte Stekka Valfridsson och Pat Doran. Och det är Powells och Eklund i kamp om ledningen. Powells har den. Nattveit försöker bara ta sig runt och få en tid. Ser om Eklund kan ta sig förbi Powells. Han är på och trycker lite grann där. Hittar en lucka, passerar och vinner här hitet. Så är det Powells. Men Eklund slutade först på en 14:e plats. Valfridsson blev 13:e bil i den här tävlingen. Sverre Isaksen har startat bra i den här tävlingen. Och det gör han även i det här hitet. Han tar ledningen före Christopher Evans, Oliver Rand och Guttorm Lindefjäll. Ja, norrmannen Isaksen blir sannoliken att räkna med under slutkampen utav den här EM-säsongen. Evans har Ann bakom sig. Och Isaksen ute i sandfållan.
Och även så han passerar. Han visar problem i Isaksen, är tillbaka men hittar ingen lucka att komma förbi, och även vinner för han och Isaksen trea. Sista kvalhitet, Kenneth Hansen, Mikael Järnberg, Lasse Larsson, Mårten Bärmingrud. Ett intressant hit. Och Kenneth Hansen, han har redan klar med pole position, han tar det lugnt i starten. Låter de andra göra upp om ett. Järnberg före Larsson, Bärmingrud trea. Hansen åker med bakom för att känna lite på banan och bilen inför A-finalen. Järnberg som visade klass i Belgien. Och här är han på väg att köra till sin andra startposition i A-finalen. Vissa problem med den kurvan. Och Larsson ligger med det bakom på andra plats. Ordningen blir densamma i mål. Järnberg före Larsson. Ja, det har stämt jättebra. Han är från fria träningen till, ja, vi körde två hit och hade poolsen. Så att, nej, det har funkat enormt bra. Och en del skillnad mot förra helgen, men jag vet inte varför riktigt. Det kanske är sen smällen lite att man har skakat av sig de här tankarna lite mer. Och det passar mig bättre här i Holland, tror jag också. Har det onekligen stämt så här långt för den 13-faldige Europamästaren Kenneth Hansen. Och det sista hitet i den tredje kvalomgången blev också det snabbaste. Järnberg var snabbast före Larsson. Och Hansen, Järnberg, Isaksen, Lindefjäll och Larsson klara för A-final. Bärmerud står i pool i B-finalen och har möjlighet att ta sig dit genom seger. Ska vi titta på Division 2-bilarna. Inga svenskar med i den här klassen. Närmaste bild, Thomas Kotek som leder det mästerskapet, kommer från Tjeckien. Han tar ledningen, Kotek, och har finländaren Jarmo Hallman bakom sig som har kört bra den här säsongen. Frank Valle långt ut i den kurvan. Kotek före Hallman. Men Kotek har inte varit snabbast i kvalet, utan det har Roman Kastoral varit. Han var snabbast i första och andra omgången. Avstod här den sista kvalomgången. När han redan är klart med pole position. Finland Hallman är kvar på tredje plats. Kokasse, trea i läget. Hallman alltså tvåa. Och Kotek, han vinner det här hitet. Då är det dags för A-final i den här klassen. Med Roman Kastoral i pole position. Med Thomas Kotek i andra ruta. Pat Gurskis, Marcel Snoyers. Och så de två finländarna, Harri Korkiakoski och Jarmo Hallman. Och det är Kastoral som tar starten. Kotek kör smart här. När han ser att han inte kan utmana Kastoral om ledningen så backar han in bakom direkt, tar andra platsen, täpper till. Tre är Padgurskis, sen Snoyers och så de båda finländarna, Hallman och Korkiakoski. Och det är mycket som talar för att Kastoral och Kotek gör upp om EM-titeln i den här klassen den här säsongen. Det skiljer inte många poäng mellan de båda. Hallman försöker hitta en lucka för att komma förbi Snoyers. Och Padgurskis kör bra. Är på tredje plats. Kotek jagar på Kastoral. Men just nu är det Kastoral som är snabbast. Han tar sin tredje seger i den här säsongen. Kotek tvåa och Padgurskis in som trea. Och Korkiakoski femma, Hallman sexa, Snoyers fyra.
Var det jämnt i sammandraget, det skiljer nu bara 2 poäng mellan Kotek som alltjämt leder. Kastoral 2. Padgurskis på en tredje plats. Vidare till klassen Division 1A. Mikael de Kerschmacher här. Han leder sammanlagt inför den här tävlingen. Här är bilden från ett av kvalheaten. Och de Kerschmacher får ingen bra start. Men kan ändå behålla ledningen. Två är det här läget. Dave van Beers. Fransmannen Bozar. Som har en ny Citroën. Tre är det här läget. De Kerschmacher var ju tvåa senast i Belgien. Oj, här utmanar Bozar van Beers på utsidan. Och fransmannen hamnar utanför banan. Jaroslav Kalny var ju snabbast i den första och den andra omgången. De Kerschmacher två andra tider. Det här hitet vinner De Kerschmacher enkelt. Men i pole position i A-finalen, Jaroslav Kalny. Han vann ju senast i Belgien. Bredvid honom är ruta 2, De Kerschmacher, Schermak, Bozar där bakom. Och i tredje led Peter Fingerhoz och Coquelin, belgaren. Jaroslav Kalny i den helröda bilen. Han tar ledningen. Schermak kommer tvåa. Och så är det Bozar som åker av. Ytterligare några bilar följer med. Och då vart hitet rödflaggas och omstart. Se om de Kerschmacher kan få en bättre start den här gången. Kalny, klockren start igen. Den här gången är det bättre för de Kerschmacher som är tvåa. Schermak startar bra igen. Är trea. Trycker sig in. Och så är det Fingerhoz som laddar på utsidan. Tjänar någonting på åt. Hamnar istället sist. Körde bra i kvalet Fingerhoz. Det var ju strax bakom de Kerschmacher och Kalny. Och Kalny i ledningen här. Och det skulle ju spetsa till mästerskapet. Det är ju de här två som är främst. Som gör upp om mästerskapstiteln. Allting talar för det. Och Kalny har sannolikt fått fart på grejerna här under andra halvan av säsongen. De Kerschmacher ligger som en skugga bakom. Försöker stressa Kalny till ett misstag. Försöka komma förbi. Men Kalny, han är rutinerad. Han håller belgarna bakom sig. Och Kalny vinner för de Kerschmacher med Schermak på en tredje plats. Andra raka vinsten för Kalny. Och fransmannen Bozar in som fyra, Fingerhoz och Coquelin därefter. Och det betyder nu att de Kerschmacher har 117 poäng totalt. Leder 6 poäng för Kalny. Fransmannen Bozar trea. Tillbaka till division 1, B-finalen. Med Morten Berminger ute i pole position. Bredvid honom Ludvig Hunsberg. Två norrmän alla längst fram. Med här också Pavel Kotny, Christopher Evans, Andreas Eriksson och Jos Kuipers. Berminger tar starten. Och Andreas kör ihop med Christopher Evans. Hittills stoppas. Eriksson har kört sönder hjulupphängningen. Och han inte fixar bilen till omstarten och missade B-finalen. Det var synd. Och Ludvig Hunsberg får den bästa starten och tar ledning före Bärmingrud. Utanför där Pavel Kotny, Evans i den gula bilen. Jos Kuipers stod kvar på plattan. Och det är så att vinnaren i B-finalen tar klivet upp i A-finalen. Och nu ser det ut som att Hunsberg ska få med.
och köra om segern i A-finalen. Bärmingrud gör allt han kan för att närma sig. Bärmingrud som har kört bra den här helgen. Inte haft det lilla flytet som är i B-finalen. Och ingen A-final för honom, men det blir för Hundspett. Nu då A-finalen. Sverre Isaksen i startruta 3. I pole position Kenneth Hansen. Ruta 2 Mikael Jernberg. Isaksen och Guttom Linnefell i andra led och längst bak Lasse Larsson och Ludvig Hundspett. Och Isaksen tar starten, men det är en tjuvstart och omstart. Och så får vi åka med Isaksen. Jernberg på utsidan. Hansen tar ledningen i omstarten. Isaksen ligger bakom svensken. Klickar honom och har andra platsen. Jernberg kunde inte komma in, men nere på en fjärde plats. Larsson är trea. Och därefter då Hundspett och Guttorm Lindefjäll. Så det är kamp mellan Jernberg och Hundspett. Och Kenneth Hansen, han kör så bra. Isaksen, han får ge allt för att försöka hänga på svensken. Som har riktigt bra fart på Citroën i den här tävlingen. Larsson alltjämt trea, det är bra. Startar i ruta 5. Ser om han kan vara med. Och kämpa om andra platsen. Stressa på Isaksen. Samtidigt gäller det att bevaka den här tredjeplatsen. Det är viktiga poäng som står på spel nu i kampen om EM-titeln. När det börjar dra ihop sig. Han vill inte gärna bli stående så tappa poäng. Det var länge sedan Kenneth Hansen vann en tävling. Det var Österrike förra året. Och i det här läget så har han första segern i säsongen på gång. Isaksen blir tvåa bakom Hansen och Lasse Larsson tar sista pallplatsen. Ja, väldigt bra. Jag är väldigt nöjd med andra plats här. Vi hade en tjuvstart och jag kunde ha tagit Kenneth i 45 som åtgärd ufeier och kört av banan. Det. Sån är jag. Jag liker att fighta till varje mål, men to andre på to helger. Det er bra for tabellen. Yeah! Ja, det gjorde det, men når vi stod på plattan så kom det lite regn, så jeg var ganske orolig innan start. Og sen var det jo en tjuvstart dessverre tok, men efter det så gikk det veldig planerat og lugnt og fint. Og vi tog det i mål og vi vann. On track for the championship? Ja, nu er vi helt klart med målet att vinna EM igen. Så det kändes lite tungt efter Norge og Belgien, men nu er vi tillbaka. Kenneth Hansen vinner alltså tävlingen i Holland. Isaksen 2, Larsson 3. Jernberg, Hundspett, Lindefjäll därefter. Och det här innebär att Hansen är uppe i ledning sammanlagt på 107 poäng. Han skuggas utav tre förare, alla tre på 103 poäng. Och det är Mikael Jernberg, Lasse Larsson och Sverre Isaksen. Två deltävlingar återstår. Fortsätt följa dramatiken här på 24. Nästa tävling avgörs den 16 september. Ni får sammandrag här 24 med start klockan 22.30. Missa inte det. Tack så mycket för den här gången. Hej då. Sändningarna från EM i rallycross sponsras av SAX Performance.